Nu har vi snackat lite grann om ekvationssystem, vad det är för någonting. Att det är två linjer som skär varandra någonstans och så får man en lösning. Nu ska vi utveckla det lite grann till. För det är faktiskt så att det finns tre stycken specialfall på det här. Det absolut vanligaste, det är det som vi ser till vänster här. Det vill säga att vi har två linjer som skär varandra på något ställe och så har vi en lösning. Där. Men det kan också finnas så att det inte finns några lösningar alls, därför att linjerna är helt parallella så här. Och då kommer de aldrig att skära varandra och då finns det inga lösningar, några lösningar. Eller det tredje fallet, det kan finnas oändligt många lösningar och då är det så att då är det två linjer som är exakt likadana. Och om vi ska in lite grann på mer vad som gäller. Så här är det ju att räta linjer ser ut så här, y lika med kx plus m. Och vi vet att vi har lutning och vi vart den skär y-axeln. Om vi som i de vanligaste fallen har en lösning, då innebär det att om de har olika lutning, då kommer det att bli en lösning, för då kommer de att skära varandra någonstans. Så vi skriver så här. Olika k-värden, då blir det en lösning. Vad m är spelar mindre roll. Eller spelar ingen roll alls egentligen. Så olika k. Om det ska vara så att det ska bli noll lösningar, då måste de ju vara parallella. Det vill säga, då måste de ha samma k. Samma k. Men om de ska ligga en bit ifrån varandra, då måste de ha olika m. Så om vi kollar på den där och den där, så har de ju olika m-värden. Så samma k, men olika m. Då blir det noll lösningar. Då är de parallella. Och den sista, oändligt många lösningar. Då ska de ju ligga precis på varandra här. Det vill säga, då ska de ha samma k. De ska luta lika mycket. Men de ska även gå igenom y-axeln på samma ställe, så de ska även ha samma m-värde. Så det är grunden till de här olika. En lösning som vi har i 98% av fallen, då är det olika k-värden, då blir det en lösning. Noll lösningar, då ska de ha samma k, men de ska ha olika m. Och oändligt många lösningar, då ska de ha samma k och samma m. Så det har vi med oss, det är grunden i det här. Nu ska vi avgöra om ekvationssystemet som vi ser här, y är lika med 2x plus 3 och y är lika med x, har 0, 1 eller oändligt antal lösningar. Ja, och då kollar vi igen, hur var det där då? Olika k, då har de en lösning. Den här har ju 2 som k-värde och den här har ju 1 som k-värde. Så det betyder att här har vi ju olika k-värde. Och det betyder ju att den här har en lösning. Och vill vi kontrollera det där så kan vi ju rita in det i algebra om vi vill. Och då om vi zoomar ut så ser vi att ja, det där blir en lösning. Så då har vi kontrollerat det. Bestäm antalet lösningar till följande ekvationssystem. Nu är de här inte skrivna på k-form. Det står ju inte y lika med. Och det måste man alltid göra för att man ska kunna kontrollera det här. Så då börjar vi med att skriva om. Vi tar den första här. 2y minus 4x 6 är lika med 0. Då tar vi först och flyttar över den där och vi flyttar över den där till den här sidan. Då stryks de där och så har vi 2y
lika med 4x plus 6. Det börjar närma sig, men vi måste också dela med 2 överallt för att få y själv. Så vi får y lika med 2x plus 3. Så gör vi likadant med den undre. Vi har 3y minus 6x plus 3 är lika med 0. Vi skickar över båda 2. Försvinner. Vi får 3y lika med 6x minus 3. Vi delar allt med 3. Vi får y lika med 2x minus 1. Vi skulle kolla om. Bestäm antalet lösningar till följande ekvationssystem. Så vårt ekvationssystem ser ut så här. Nu skriver vi ihop dem bredvid varandra. Så. Och då kan vi se att de har samma k. De har olika m. Och samma k och olika m. Samma k och olika m. Då är det noll lösningar. Då är de parallella och kommer aldrig att skära varandra. Så det här medför noll lösningar. Ange värdena på konstanterna A och B så att ekvationssystemet får oändligt antal lösningar. Oändligt antal, då skulle det vara samma K och det skulle vara samma M. Och återigen så måste vi ha det här på K-form. Det vill säga vi måste skriva om båda de här. Så att y ska bli själv. Så vi måste dela med 3 på alla. Då får vi y är lika med a delat i 3x plus a delat i 3,1. Så då får vi att det där är ju vårat k och det där är vårat m. Vi gör lika med den andra. Vi delar allt med 2. Vi får y är lika med 3 delat i 2 är 1,5. X plus 3 delat i 2. Här har vi k. Och här har vi m. Oändligt antal, samma k och samma m. Det betyder att k för den här ska vara samma som k för den där. Det betyder att vi fortsätter här uppe. A delat i 3. Nu håller vi på med k-värdet. A delat i 3 ska vara lika med 1,5. Om vi vill veta vad a är där, då måste vi ta gånger 3 på båda. A är lika med 4,5. Och ska vi få fram m. Då ska ju det där m:et vara samma som det m:et. Så 1 ska vara lika med b delat i 2. Då gånger 2 på båda sidor. Vi får att 2 är lika med b. Så vi har fått fram att a ska vara 4,5 och b ska vara 2. Då får vi oändligt antal lösningar.